Lisbeth. Men Lisbeth, hon ville så här, se mig som jag är. Och hennes familj var väldigt stor och väldigt många syskon. Fast massor av familjerna. Som faktiskt tyckte om henne. Fast hon hade ändå fått för sig känslan att hon ändå inte, vad säger du, hon tyckte. Så hon gillade henne ifrån. Men då fick familjen ropa efter henne och säga, Malisue, kom tillbaka. Du kan åka med herr Sokolo, han är med den vita bussen. Hoppa på och häng igen för dig, vi ska ta hand om det. Det ska vi göra.